läst mest bok som vem som helst. En olyckshändelse. Uppväxt. Låga hyreslängor längst med fyran. Som leder hemifrån till folk. Som tycker olika och inte känner någon. Som alla känner dem. Enkel biljett på bussen, för tågen stannar inte längre här. En dröm om liv i kusten, inlandsluften kan inte andas ner. Man blev med barn i brist på annat tillbaks. Det där med utbildning och nya människor fick vänta ett litet tag. Och här bland skoterspår och hundgårdar och folk som oss och inga främlingar. Fick det bättre, så varför skulle just du? Med andra menar jag mig själv, där jag kan erkänna det nu. Äntligen i evighet. Amen.